på alla håll och kanter som danskar och skåningar. Ja, vad gör det? Men vi måste alltså fortfarande gå tillbaka till historien med Gustav den idiotjäveln med bara en stav. Han uppfann ju det här med stavgungen. Som alla andra jävla normala idioter ska ut och gå och traska med stavar. För att det är någon fan som har kommit på att det ska vara bra för blodcirkulationen. Det är lugn. Det var gumman här inne. När man kör ischifan och kommer in, man svänger höger fast avfarten in vid bebisicken. Där kommer en leksaksaffär. In förbi leksaksaffären. På höger sida. På höger sida. Alltså det var inte jag. På höger sida. På höger hand efter leksakshuset. Där bor Moas hovslag. Och när Moa var där med sin häst. Året var fortfarande 1873. Kulorna var en i luften. Dansk jävlar hängde om kvällen. Moa var fortfarande där med sin häst. En jävligt tapper människa. Kulorna sprutade, kan. Det var liksom som ett jävla havregn av kulor. Men Moa stod stark. Hästen dog, men den pissade vi på. En hästjävel, en hästjävel. Den bara... Där tar vi och går. Men, när man kommer där och bara kör vägen fram. Vägen som nu idag är asfalterad. Men, det var en grusväg. Trampad av polska invandrare polacker. Polacker som var kidnappade och rövknullade av svenska armén. Det var där igenom. Hej, spredfag. Hej, kommer från Paul. Paulen kommer från hej. Det är liksom... Pfff. Men, Moa kom där, redan på sin jävla mass. Eller vad fan är det där? Ophelia! Håll käften! Hon kom där redan med sin jävla bil. Redan. Hon körde väl mest kanske. Och dumpade av sin. Hon dumpade av sin häst. Hästen fick nöja sassar. Lade på vinterdäcken. Vart året var. I vintertid. Vägarna. Och hala som fan. Det var en ren blankis på vägen. Inte ens barnen kunde gå till skolan utan att halka omkring och bryta bäckenbenet. Men det är väl inget fel på en kärring med trasigt bäckenben som inte ens kan kasta en pinne till hunden utan att dra ihop. Men att en kärring med trasigt bäcken som inte kan kasta en pinne till en hund, det är väl inte med den andra hästen jag. Ja, men vi fortsätter. Moas häst ofick när jag ska ihop. Men det funkade inte längre bra då. Ja. Hon körde med dubbadäck. På den här tiden var det ju till... Alltså det var ju tillfälligt gjort av dubbadäck på en bil. Det var ju liksom... järnskrot. Brodda heter det. Den är brodda. Ja, brodda har man på nästa stund. Prata inte om brodda. Nej, tack. Det var liksom järnskrot. Så här långa var dubbar. Men, den här stackaren... Widdyshapen som hon körde, som alla andra tyskar gjorde. Hon var ju lite såhär fucked up in the mind. Hon körde liksom en tyska bil. Men det funkar inte ändå. Hon körde fast i gropen i diket, som ni alla andra svenskar hade sagt. Men i och med att ni är skåningar jävlar, så säg min jävla kuk. Då heter det väl gropen för det. Eller pärastycke eller något annat. Hon körde iväg. Blev sittans. Hon försökte ringa sin mor på telegrafen. Stod där och vevade som en jävla talibanjävel. Men i och med att hon inte hade någon jävla taliban så blev det inte så mycket vevande. Så hon fick aldrig fram telegrammet. Så tyvärr, eller tyvärr och tyvärr, med mycket människors glädje så frös Moa ihjäl. Med hästen. Hästen frös också ihjäl. Jag frös ihjäl före Moa, men det tillhör inte historien, men jag frös ihjäl.
Det är det hon sa, att historien mellan svenskarna och danskarna som krigade, det utspelas liksom inte på mora. För att i och med att den jävla fjolen frös ihjäl, det har ju inte med danskarna eller svenskarna. Ja, det handlar om att svenskarna piskar över danskarnas arsle. Så det bara sprutar dem. För danskarna drog ut från pilbarn. Ja, då kom svenskarna med ambo. Sen när danskarna uppför rakepisten, då kom svenskarna med raket. Robotraket. Boom! Sen är danskarna, de uppför någon sån här jävla stridsvagn. Ja, då uppför svenskarna hembrön. Då fick vi fan så mycket roligare när vi tog död på danska. Så det är så historien utspelar sig. Över en allt, nu måste jag pissa.